Micke, vann inte du tårtan? Jo. Ja. Nej. Klara, färdiga, gå! Ska man äta? Ska man luta sig tillbaka? Ja, det är inget skit. Luta sig tillbaka. Nu vill jag låta kul. Lägg på ögonen, Bubba! Nej, Rickard, jag har dig, för fan! Bra, Bubba! Kom igen, Rickard! Håll ut bara dig, jävla kvinn! Rädd, Rickard! Mer! Det räcker, Rickard, stanna där! Du börjar hjälpa dig, för fan! Nej, Robin! Stanna, Rickard! Nej, Robin! Fuska! Rickard, det räcker! Du, då! Nej, kolla, fuska! Fuska på TC, Marie! Fuska! Fuska på! 15 sekunder! Det är någon som står på den. 5 sekunder. Ja, det är 3, 4, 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 4